I samband med det första världskrigets slut kom den allmänna rösträttens och demokratins genombrott i västvärlden. Även kvinnor och arbetare fick i flera stater rätt att rösta i allmänna val. Det och arbetarrörelsens framgångar ledde till krav gentemot politikerna på bättre levnadsvillkor. Från 1930-talet började därför olika välfärdsstater att byggas upp i västvärlden. En välfärdsstat betyder att staten tar ansvar för sociala problem och medborgarnas välbefinnande. Det handlar framför allt om tillgången till utbildning, sjukvård, sociala bidrag och pensioner, alltså så kallade välfärdstjänster. Välfärdsstatens ansvar och utformning beror på vilken sorts politik och ideologi som har dominerat i landet. Ideologi handlar om idéer, föreställningar och ideal om det goda samhället. Politiken och ideologin är avgörande för hur politiker och medborgare ser på hur frågor om välfärd ska lösas. Den avgörande frågan är ifall det är familjen, marknaden eller staten som ska styra välfärden. I den konservativa välfärdsmodellen betonas familjens och hemmets betydelse för organiseringen av välfärden. Ansvaret står familjen, kyrkan och olika frivilliga organisationer för, det så kallade civilsamhället. Det sistnämnda genom praktisk hjälp, gåvor och donationer. Mannen, pappan, har huvudansvaret för arbete och försörjning, medan kvinnan, mamman, har huvudansvar för vården och omsorgen. Målet är att värna om familjen och bevara samhället. Tyskland, Italien och Spanien är exempel på länder med konservativa välfärdsmodeller. I den liberala välfärdsmodellen betonas individens och marknadens betydelse för organiseringen av välfärden. Ansvaret står individen själv för som konsument på marknaden där välfärdstjänster kan köpas via företag, så kallade välfärdsentreprenörer. Staten garanterar bara den mest basala omvårdnaden och akuta sjukvården. Målet är att få en välfungerande marknad med företag som förmedlar de tjänster som individerna efterfrågar. USA är ett exempel på ett land med en liberal välfärdsmodell. I den socialdemokratiska välfärdsmodellen betonas den offentliga sektorns betydelse för organisering av välfärden. Ansvaret står ytterst staten för. Skatter och allmänna försäkringssystem ska garantera att alla medborgare får lika tillgång till skola, sjukvård och en ekonomisk grundtrygghet. Tanken är att individen varken ska behöva vara beroende av familj, välgörenhet eller sin köpkraft på marknaden. Sverige, Norge och Danmark är exempel på länder med socialdemokratiska välfärdsmodeller. Notera att denna uppdelning i en konservativ, en liberal och en socialdemokratisk välfärdsmodell är en förenkling. I den svenska välfärden finns det till exempel sedan 1990-talet allt mer inslag av en liberal välfärdsmodell med en växande marknad för välfärdsentreprenörer. Individen måste därmed ta ett större ansvar för utbildning, vård och pension. Det finns också konservativa aktörer som vill att gåvor, donationer och frivillighet i större utsträckning ska organisera välfärden i Sverige.